Välkommen till en ny The Forest Let's Play. Nu ska jag göra en hel serie som, ja, en helt ny serie. Bara från början till slut. Slut och slut, och det finns inte mycket av ett slut på det här spelet än. Men, ja. Okej, för ni väl. Gör du bak? Vad händer med mitt spel? Det ser ut som ett spelkrasch, ja. Lol. What the fuck? Min recording försvinner på. Bra. Okej. Okay. Lol. Starting. Okej, okay, jag är tillbaka. Ja, det här kommer vara ungefär en 10 minuter lång video. Något sånt, bara komma in i spelet. Vad sa du? Nej. Och jag tänker ha ett stort avstånd ifrån dig, så hejdå. Hejdå. Okej, Jenny. Jag hoppas att min son klarar sig. Jag hoppas att det kommer bli en bra... Jag vet bara inte att jag ska överleva själv. Bra. Bara jag... och mig själv. Det var svårt att försöka överleva på den här ön. Jag hoppas inte finns för konstiga varelser. Eller för svåra. Ja, nästan. Ska försöka få den här renen bambu mellan benen på den. Där så. Åh, du skojar med mig. Vad är det här för? Åh, oh, gud. Kolla på. Hallå, funkar den här radion? Va? Vem är det? Jag håller på med min radio, den är typ... Ja. Nej, skit i det. Vem var det? Konstigt. Så betyder det att det finns. Hallå, hör du mig? Ja, för det mesta så hör jag dig, för jag glömmer alltid bort att stänga av min radio. Hej, är du också på den här ön, eller vart någonstans är du? Får du kontakt från någon annan ställe, eller? Nej, jag är på den här ön. Det är i alla fall bättre än det där. Jag gillar det mer än jag i alla fall dit jag skulle resa. Mm. Det är så bra om man var fri och slipper betala räkningar. Sant faktiskt. Du tänker läsa på det på den ljusa sidan. Va? Du tänker på det på den ljusa sidan, du. Ja. Vilken ljus sida? Ja. Det finns ingen. Nej, inte direkt. Jag såg någon konstig grej i skogen, eller det var som en naken kille. Han försökte reda mig, så jag dödade den. Vad menar du? Nej, du behöver inte veta. Det kommer få bli en överraskning. Det är bäst att du skaffar dig ett litet skydd eller något under natten. Då kommer du ut på natten? Ja. Jag vet.
Ja, den här konstiga... Eller nakna snubbar. Som att jag springer omkring nakna snubbar på natten. Ja, exakt. Ibland så kan jag komma upp här. Fast egentligen så har jag redan varit här ett väldigt långt tag. Vänta lite. Låt mig ta in allt här. Va? Vadå? Planet kraschade typ för... Ja, minst en vecka sedan. Men jag sov länge. Jag har fått av att... Menar du sådana stora... Jag ser en naken kille här. Åh, det är två. Åh nej, det är en... Åh nej, det är en naken tjej också. Nej, jag vill titta bort. Fan. Okej, alltså du behöver inte ge mig så mycket information. Ja, men... Bara så... Jag lämnar en liten yxa från planet. Den ska nog hjälpa dig. Ja, jag har den. Jag håller på lite här med lite träd och sånt. Jag ska försöka bygga ett hus. Med sju. Alltså, de ser helt dumma ut. Ja. Jag tror något som skulle vara bra i för att... Eller vad ska vi kalla dem? Ja, jag säger kannibaler. För jag såg... Ja, de... Tydligen någon spas eller något att det hängde tarm. Att det var en död människa som hade tarmar som hängde och liksom bara bäst. Okej. Vad trevligt. Lite, några mil. Vi är så här. Vi kallar dem... Jag vet inte vad man ska... Den här snubben som är lugn och... Ja. Jag märker det, du pratar om tydligen kannibaler som försöker äta oss och attackera och dör oss. Och du bara... Ja, trevlig dag. Okej, jag kommer tillbaka. Okej, jag kommer om en liten sekund. Nej. Men... Bara så du vet, jag vill inte ha någon sällskap. Jag tänkte precis säga att jag tror det är bäst för att vi har två olika hus, för då kommer det bli mer utrymme för kannibalerna att ta. Ja, just det. Jag såg en liten segelbåt. Där var det någon bild på någon... Och ja, den hade flera armar och ben. Det var ju någon konstigt missbildad grej. Men var den är så är det farligt. Det finns några grottor. Öppningar här och där. Så, och vad finns där nere? Du verkar veta mycket om den här rön. Kannibaler. Har du varit här innan? Ja, jag faktiskt. Typ. Hur kom du av ön? Jag var bara här typ i en dag. Och så sen? Jag hade ju en kompis med mig som ringde SOS. Jaha. Och kan inte han ringa SOS? Kan inte du ringa SOS? Nej, jag hade ingen telefon eller något med mig. Kan du göra det med radion? Jag har... Jag ser någonting gå som Gollum. Jag såg någonting borta i solnedgången. Eller solnedgång. Jag såg någonting jättelångt borta vid vattnet gå som Gollum. Ja, just det. Det finns ett träd som de verkligen gillar att vara vid. De där kannibalerna. Är det nära var jag precis bor? I don't know. Kanske. Åh nej, gud, tack lov. Där är det inte. Åh, jag ser den. Ge mig några containers. Ja, där var jag. Jag var där och kollade lite precis. Det finns inte direkt så mycket för mig. Finns antagligen. Men... Får göra vad du vill där. Jag kommer nog kika lite på det. Kanske imorgon. Just nu vet jag bara att jag måste skaffa skydd.
Jag har redan ett litet skydd. Jag chillar. Med skydd menar jag inte sådana skydd. Jag menar skydda mig. Inte direkt ett hus. Utan typ... Jaha. Men jag har redan ett litet hus. Va? Eller jag har också redan ett hus. Men jag menar liksom ett... Inte ett hus, just mer typ armor. Rustning, ja. Aha, men ja. Det är det jag håller på att skaffa lite av. De här väskorna börjar bli ganska tunga att öppna. Kannibaler. Eller... De skriker! Du... Se allt. Det är tre stycken. Jag ser allt opositiva saker som positiva. Det är skitkul. Hur menar du att jag ska se att några döda typ missbildade människor fick döda mig på ett bra sätt? De springer efter mig. Jag går in i mitt hus. De står precis. Okej, hörni. Jag tror det är ett bra ställe för mig att sätta mig och vänta över natten. Hallå? Okej, allihopa. Jag måste gå så fort jag kan. Så. Vi syns. I nästa dag.